säga annat än Another Day in Paradise. Det är väl en vapen flygdag där. Olle som ligger som tvåa, så har en lång erfarenhet som militär pilot av just förbandsflygning. Lanserflygplan och 7 prototyper. Utblåset vi nu ser. Där sitter det 3 luckor som man kan stänga. Thank you.
framme så sitter man i tanden. Men det här är alltså väldigt bra om man ska lära sig att flyga helikopter. Det här är någonting för de som inte kan bestämma sig. Vill jag bli helikopterpilot eller vanlig pilot? Ja, en sån här är lite billigare att flyga helikopter. Men det den inte kan som en helikopter kan, det är ju det som du säger. Den kan inte starta vertikalt. Den kan nästan landa vertikalt. Men inte, ja, snudd på i alla fall. Ni ser nu på munstycket längst bak. Ser ni att det blir större nu? Thank you.
ser de här nere bakom långt in över. Spitfire var inte i närheten av att ha räckvidd. Kilometer. Thank you.